Tja. Jag är på riktigt svinmätt. Jag klarar hela hinderbanan och det är... jag är stark. Jag behöver inga pistoler för att skjuta. Vet du, när Saitros körde så var det bara 20 personer i hans game från hela början. Alltså det var helt sjukt. Det kom aldrig in någon och sen bara började starta. Va? Det är fler än jag som gör det där. Nej! Gör det inte. Alltså... Jag fick en del skott. Felix, alla. Jag fick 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 alla. Jag har 5 kills. Alltså jag fick alla. Jag fick alla. Asså det där. Du jag är ett HP. Jag är ett HP. Jag är ett HP. Snälla. Jag har 2 medkit redan. Oj. Holy fuck. Det var någon där. På taket, på taket, på taket, på taket, på taket, på taket! En till, en snubbe jag... Ja, tack för att du bygger ut nu. Varsågod, jag behöver bara kila mig innan jag kan. Du gör det, han. Han är död! Holy fuck! Här kommer du. Okej, de är flera, tror jag. Jag tror att de är...
minst två. Bygg väggen till en vanlig vägg. Ha! Exakt när han skulle gå in. Och var beredd, Matte. Var beredd nu. Alltså, jag behöver lägga ut det där. Alltså, snälla, jag fick en hel skad.